Filip Ahl. Ja, han tar sig runt. Ska han kunna trycka sig in också? Vilken prestation ifrån Örebrolånet. Filip Ahl som majestätiskt tar sig fram och skickar in 5-1. Och det var väl rullgardin ner där för Modo när Filip Ahl sätter 5-1 alltså för Karlskoga. Här kommer nytt läge för gästerna och det är nytt mål. Det är nytt mål och det är Filip Ahl som kan lägga in pucken till en 2-0-ledning för Karlskoga. Vi ska komma ihåg att Örebro saknar en hel del spelare på backplats, bland annat då så följer det här först. Ja, 3-2. Bra jobbat bakom mål och så är det Filip Ahl, nyförvärvet inför säsongen. Fredrik Högren. Och Ahl. Ett olyckligt byte för Södertälje gör att Filip Ahl kan göra 1-0 för hemmalaget efter 5:18 i den tredje perioden. Här kommer ett läge och då är det 2-0 för gästerna. Ja, det är Lihagen den här gången. Niklas Lihagen efter 18:32. Det är 2-0 för Karlskoga. Försöker vända bort en stig. Lyckas med att trycka sig in där och gör mål! Filip Ahl fram till 2-0. Han backar linjen. Här nu Bengtsson till Rommel som passar och Lihagen är där för 3-1. Han får tillbaks den och så är det riskabelt, en pucktapp och här är det en avvaktande utvisning, men där sitter kvitteringen ifrån Ahl. Så någon utvisning blir det inte, men det är utjämnat. Filip Ahl. Högre nu framför mål och där sitter 4-3 och det är andra målet i matchen för Filip Ahl. Här. Antuna lyckas inte ta sig loss och Högren får läget och Ahl är det. Filip Ahl som reducerar tidigt för Karlskoga i mittperioden. Svensson rätt i gapet och då kommer kvitteringen genom Filip Ahl som är tvåmålsskytt för andra matchen i rad. Det var en galen passning av Svensson. Här är farligt framför mål, riktigt farligt. Ahl ökar på till 2-0 för Karlskoga. Vild glädje förstås bland de tillresta borta supporterna när Filip Ahl gör sitt 11:e mål för säsongen fram till 2-0. Och nu ser man ut att...